Jag heter Astrid Freide Eriksson och är konstnär. Jag jobbar med installation mest. Jag har samarbetat upp med Åsa Kalmer som är hon har pluggat miljö, alltså hon håller på med liksom hållbarhetsfrågor inom ekonomi. Vi har jobbat med de offentliga toaletterna på Liljeholmsgallerian i Stockholm. Så det som vi kommer visa är liksom en scenografi av den platsen. Och två videoverk. Och också en text som Åsa har skrivit. Så det är som en miljö. Ja, vad har jag tagit med mig? Alltså jag tror att det är någon slags känsla för att över att förklara ekonomin kanske. Eller så här, eller det känns som att vi alla har typ genomgått någon typ av process där det är där det först finns en väldigt så stark vilja att förklara eller rationalisera typ. Och att det sen har liksom gått mot något mer abstrakt håll typ, när det liksom har visat sig svårt eller typ har bidragit till någon slags förvirring. Och det har varit ganska fint att se typ. För jag tänker också att det finns någonting i att inte försöka så här, förklara eller liksom så här, skapa ett tillager av typ rationalisering över någonting som påstås vara väldigt rationellt, men som upplevs som väldigt godtyckligt på många sätt liksom. Det tar jag nog med mig.